Dags för vår eminenta nyhetspanel. Vi hälsar välkommen hit Elisabeth Höglund, Hanna Kjöller och Jenny Bengtsson. Tack, tack. God morgon alla tre. Hur är läget? Det är fint. Utmärkt. Det är kanon. Ja, trots denna aningen halvdana sommar, om man får säga så. Alltså idag ska det bli 20 grader. Aha. Här i Stockholm i alla fall. Så att, och på många håll i södra Sverige också. Ja, men fast det är väl alltid så här när det är sommar i Sverige. Liksom. Ja. Det här är ingen det här är ingen typisk svensk sommar. Det är en sämre sommar än normalt, måste jag ju säga. Men det är ju också någonting som är rubbat med våra förväntningar. Jag tänker på det här med midsommar, att alla har bilden av att man dansar runt i midsommarstaden. Och jag tycker att bilden är ju liksom att man sitter i dunjackor med plastglas med kallt rödvin. Liksom. Ja, enda gång i hela mitt liv har jag firat en midsommar med solsken och varmt väder. En gång. Och det var 1990. Jag är inställd på snö i juni, så blir jag liksom inte besviken. Gud vad skönt, nu har vi pratat väder. Nu har vi gjort det här mest svenska. Hörrni, vi går in på veckans ämnen och vi börjar med vice statsministerposten Åsa Romson, som jag har diskuterat flitigt i veckan. Hur ser ni på Åsa Romsons roll? Alltså, jag skulle bara vilja innan börja med att bara rikta ett big up till Adam Tensta, som jag backar hela vägen. Sen gällande vice statsministern så är det ju så här att det är jätteenkelt, för att Åsa Romson är vice statsminister, vilket är en jättefin titel, men hon är inte ställföreträdande, för att de har faktiskt bestämt att hon inte ska vara det. Så det är ju inga konstigheter. Men det är ju konstigheter. Nej, men det är, för då undrar man ju, varför är hon vice statsminister och inte ersättare? Och det är inte svårt att lista ut vad det är som Löfven och kretsen kring honom har tänkt när man valde att göra det här upplägget. Det handlar ju både om att visa att man har att man är seriös i sitt samarbete med Miljöpartiet, och det är naturligtvis också otroligt bra om den forna metallbasen kan ackompanjeras av en kvinna. Men det som är förvånande och det man funderar över, det är ju hur kretsen kring Åsa Romson tänkte när man ställde upp på att bli en galjonsfigur, ett liksom feministiskt pynt i en regering. Och det är för mig fullständigt obegripligt. Jag tror att kretsen kring Åsa Romson och framförallt Åsa Romson själv, de var så fruktansvärt glada över att de fick sitta med i en regering. Så de sket fullständigt i om vice statsministerfunktionen var en ställträdande funktion eller en vice ceremoniell funktion. När man har läst intervjuer med Åsa Romson så tycker hon själv att jag förstår att Stefan Löfven inte vill att en miljöpartist utan regeringserfarenhet ska sitta och styra landet i en krissituation. Så att det här är, tycker jag, en storm i ett vattenglas. Jag läste Birger Schlaugs krönika igår, han sa att det var en rötmånadsdebatt, och då stöttade han inte Åsa Romson, utan då tyckte han att det här var struntprat. Finns ingenting i grundlagen som säger att man ska utse en vice statsminister. Stefan Löfven har gjort helt rätt. Han vill inte ha henne som ställföreträdare. Han vill ha Margot Wallström. Punkt slut. Men han vill ha henne som symbol. Det är det som är problemet. Men Margot är ju också kvinna, så att man kan ju inte prata om feministpynt. Nej, men det handlar ju om båda de här dimensionerna. Och det handlar ju om att Miljöpartiet också är ett parti som i begynnelsen av sin partikarriär, så att säga, där hade de regler där de hade varannan damernas på talarlistorna. När de hade kongressade, vilket blev oerhört bekymmersamt. Därför vad ska man göra när det sen bara var 7 man? Namn kvar, skulle de inte få prata, eller hur skulle man göra det? Men de har ändå, skulle jag säga, en jämställdhetsambition som är på riktigt. Och då väljer man att gå med på en... Förlåt? De har uppenbarligen inte så mycket förhandlingskunskaper. Nej, men och jag tycker så här, att Löfven, han har inga skäl att be om ursäkt. Det här är sannolikt, alltså det här är första gången vi har, Socialdemokraterna har en kvinnlig finansminister. Det är en otroligt tung post, och de har en kvinnlig utrikesminister. Och de har fått de här posterna på sina egna meriter, inte på att de är kvinnor. Och det tycker jag är en viktig signal, och då behöver man inte det här pyntet. Nej, men om man bara bortser från kön, jag tänker så här, den här förtroendeuppförsbacken som man däremot lämnade oss av dem som är från start, ja. Har den spilt över? Ja, absolut. Ja, alltså, det är ju sämre läge för henne nu. Nej, men alltså, Stefan Löfven har väl aldrig haft en särskilt höga tankar om Åsa Romson. Men eftersom hon var kvinna så blev hon vice statsminister, den här så kallade funktionen. Men jag menar det att han har aldrig lagt någon betydelse i detta, och hon har inte lagt någon betydelse i detta. Hon kanske är glad att hon någon gång får ta emot ett statsbesök eller sådär. Men Åsa Romson har ju inte visat sig vara världens mest smarta politiker heller. Jag menar, hon har gjort en hel del dumheter. Så att jag skulle vara livrädd att om det blev en svår regeringskris i landet, till exempel om Stefan Löfven skulle bli mördad, för att använda dessa hemska ord, skulle då Åsa Romson träda in och leda landet? Nej.
Det skulle jag verkligen inte vilja, utan då skulle jag vilja att en sån som Margot Wallström eller Ylva Johansson eller någon erfaren statsråd ska gå in. Men ni sa, kollega med dig, men varför gjorde man inte då Margot Wallström till vice statsminister? Hon hade inte tid, Elisabeth. Och den här veckan har vi nu hört talas om den här utställningen i Oslo. Mm. Där Anders Behring Breivik, mannen bakom de här fruktansvärda terrordåden i Oslo. Nu har man ställt ut några av hans saker som han hade med sig under terrordådet. Det här har man ställt ut i Höjblocka, en av de byggnader som han bombade under sitt terrordåd. Vad säger du igenom det? Alltså jag förstår att det känns för jävligt att se Anders Behring Breivik överhuvudtaget och hans grejer också. Men jag tycker att dagen för att minnas Utöja ska gå ut på att man minns de som stupade och den kampen som de stod för, det vill säga arbetarrörelsens kamp och kampen för allas lika värde och rätt och så vidare. Men jag tycker att det kan finnas en poäng i att minnas att terrorismen idag till exempel kommer ifrån nassar som sitter och packar sprängmedel tillsammans med sverigedemokratiska politiker med tändhattar och så vidare. Och liksom vita människor som organiserar sig mot klasskamp och mot arbetarrörelsen. Och då kan det vara värt att visa på vem Anders Behring Breivik faktiskt var. Det kan man göra på många andra sätt. Jag menar, det här med Anders, jag tycker att det är jättebra med den här utställningen och det här museet i Höjbacka. Och jag tycker att det är jätterätt att föräldrarna ställer upp med bilder på sina barn. Men att ha hans fejkade polisuniform och identitetskort och flaggor och grejer sitta i någon monter som en symbol för, som en symbol för någonting. Jag menar, är det någonting man ska göra med Breiviks uniform? Det är att bränna upp den på Karl Johan så att den utplånades. Den ska inte finnas med i det här museet. Utan man ska... Därför då blir det indirekt att man hyllar honom på något sätt. En del kan uppfatta det så. Det är de offren som ska hyllas. Hanna, inte Breivik. Alla har sett att uppmärksamma eller ihågkomma det här terrordådet. Blir ju dessvärre, spelar ju Breivik i händerna. Mm. Men tyvärr så går det liksom inte att lösa på någon annan sätt. Jag har varit i Auschwitz-Birkenau och där har man ju hår från fångar som har varit. Man har ju liksom samlat allting, fångdräkter och så vidare. Och jag har även varit på Förintelsemuseet i Washington. Och där, det finns en konflikt här. Och att det inte finns... Jag menar, det finns ju människor som tyckte att man skulle jämna Auschwitz med marken också efteråt. För att man skulle glömma det. Mm. Jag tror att trots att det är plågsamt så är det viktigt att komma ihåg. Men tyvärr spelar det Breivik i händerna. För att jag var på rättegången mot Breivik och man såg ju hela hans det här långa anförandet han hade som jag menar att han inte borde fått haft. Alltså det var ju en scen för honom och det här är ju fortfarande en scen för honom. Det här är en propagandaseger för Breivik att ha hans uniform. Jag menar, det fråntar inte vikten av det här museet och så har jag förut och det säger jag fortfarande. Det är bara att Breiviks prylar ska inte vara där. Det väcker mycket känslor, hörrni. Det har också väckt mycket känslor, det här upproret från tvillingföräldrar den här veckan. Där de har bett om fler föräldradagar när man har två barn. Ja, det är rent. Är glaset halvfullt eller är det halvtomt? Nej, men vänta. Vi har världens mest generösa föräldraförsäkring, men vi hittar något att klaga på. Man skulle också kunna säga så här. De får ett halvår extra. Är inte det orättvist? Mm. Det var en mamma som grät ut i Expressen som sa att det här var så fruktansvärt. Och eftersom dagarna var så korta så hade de inte kunnat vara hemma båda två. Men varför har man då inte använt det där extra halvåret till att vara hemma båda två om man nu tycker att det är så fruktansvärt jobbigt? Men vad fan, kan vi inte hålla på att jämföra med liksom, ja, vi har en generös föräldraförsäkring. Vi har byggt det här landet som att vi ska ha liksom, försäkringar som täcker oss på olika sätt. Ja, men... Det är ju självklart att man inte ska få någon form av negativ mängdrabatt på barn. Alltså om man föder flera barn så får man liksom färre dagar. Extra dagar. Nej, man får hiva ut de dagarna som barnen ska ha och föräldrarna ska ha. Det är inga konstigheter. Vi har så enormt stora behov i det här samhället. Vi har en åldringsvård som går på knäna. Vi har en sjukvård som går på knäna. Vi kan inte hitta familjehem till utslagna barn. Ska vi då ge då en redan privilegierad grupp mera pengar så de kanske ska kunna skaffa en barnflicka? För det handlar ju ofta om överklasspersoner som kämpar för det här. Är det våra skattepengar som det handlar inte om privade grupper. Det handlar om att jag har två barn men jag får fler föräldradagar än vad en annan människa med två barn får. Du får ett extra halvår om du har två barn. Ja. Och så får du ett extra barn. Jag tycker inte det är fantastiskt. Två barnbidrag får du också hela tiden. Så att du har råd att köpa blod. Jag tycker det är extremt gnälligt. Ja, jag tycker det är på något sätt lågvattenmärkt. I'm all for it.
Per har jobbat i London, i England. Hur många föräldradagar får man där? Noll. Mm. Ja. Du ser.